Hur går det? Hur går det? Ja. Hej! Nu är det äntligen fredag. Nu ska vi köra en fredagsskål här. Titta, det blir mer och mer advanced. Idag är det så fint väder så vi kör utomhus. Och nu ska vi se vad jag ska börja. Ägg. 2 stycken ägg ska vi börja med. Och då ska vi bara ha gulorna. Så ska vi se. Så. Den ska vi ha. Inte dem. En till. Eftersom det är påsk och långfredag idag så måste man ju göra en lite påskig drink. Oavsett om man tror att den blir så god eller inte. Så nu gör vi en äggdrink. Så, där var det. Ägg. Sen ska vi ha lite socker. Hej Olle. Nu ska vi se, socker ska vi ha, rörsocker. Så då ska vi ha 4 matskedar. I samma. Så. Hej, jag håller på här och blandar lite drink, Olle. Vill du stänga lunch så länge? Din chokladkyckling står där för den är på att smälta. Den står där på marken. Så. 4 matskedar med den där råsockern. Vem har ätit den? Det är du som har ätit den, Olle. Det här mycket. Nu ska vi se. Vaniljsocker. Då har vi en sån här liten spes vaniljsocker. Och då ska det vara en halv tesked med den där vaniljsockern ungefär så. Och sen, ja, så. Sen så ska vi vispa detta. Vispa, bra. Nej gud, det ser ut som senap. Ja, men det ska vara så. Mer. Det ska vara fluffigt. Nej, men det här ska vispas först. Ja. Till en krämig smet. Sen ska man hälla i rom och mjölk. Och då ska det bli skummigt. Så nu ska det vara så här. Nu är det rätt. Titta. Nu, håll. Så. Nu ska man ta i lite rom. 1,5 deciliter mörk rom. Fast det ska vara halva det. Ta 1 deciliter. 1 deciliter. Ja, men det blir så jobbigt den här. Ja, den här är en halv. Tar vi en halv och sen en halv. Inte så lätt det här med att räkna, tycker jag. Så. Och så. Så. Oj. Sådär. Nämen. Så. Sen ska vi ha mjölk. Och den här mjölken ska vara varm. Så den här har vi redan förberett. Den är kokt. Och då ska vi ha, hur mycket mjölk ska vi ha? 4 deciliter. Var det 4 du hällde upp? Eller hällde du mycket? Hällde du precis 4? Okej, vänta nu. Oj, häll i rommen och den medan man vispar. Åh gud. Det här kommer inte plats i den här. Jag håller i skålen, Fredrik. Så här. Oj, det här kommer bli fullt nu. Det är inte skummigt. Nej, men jag vågar inte vispa mer. Det svämmar ju över. Jag måste ha en större bytta. Jag måste ha en större bytta. Vi kommer en större bytta här snart. Det går att dra i dörren, Jonas. Dra. Nej. Olle har stängt. Nej, men. Olle har låst in sig. Gå runt andra räken och hämta en stor skål. Alltså det ska ju vara... Det är knappt någonting. Ja, men under tiden skulle jag höra hur det är med er.
den här långfredagen? Ja. Det är bra, hoppas jag. Ni har det bra. Får vi se här. Det går. Åh gud, han tar den där. Ja, går det att vispa? Ja, den gula tror jag. Så, nu har vi en assistent här. Sådär. Jag kan säga att vi har inte provat och gjort den här drinken förr. Det skulle man aldrig kunna tro. Så. Sådär. Här får du en handduk för dig. Så ska vi fortsätta att vispa så det här ska bli skummigt. Nu kan det skvätta för det. Ja, nu så. Men Ja, men jag vågar inte. Så. vispa då. Vad gör du? Men håll i. Så, okej, så. Nu. Åh gud. Sen är den färdig. Man häller upp den på sina fina glas. Titta här. Så. Oj. Nu har jag vispat för mycket. Åh gud. Tur att vi är utomhus. Åh herregud vad kladdigt. Mm. Så, titta vad bra. Nu, ja men nu. Åh herregud. Så. Titta vad fint. Så flyttar vi bort dem så det inte är så nära kladdet. Så. Och sen för att göra det lite extra fint så kan man dekorera med lite så här. Så. Och så lite sån där vaniljpulver. Så. Så, nu tror jag vi är färdiga. Då får du de där stora, Fredrik. Varsågod. En drink borta. Vi ställer den här så länge. Så tar jag den här. Ja, we did it. Skål! Skål alla där ute. Trevlig fredag och påsk. Får ni gärna lägga ut en video när ni gör er drink. Så, skål. Hej då. Ganska varm. Ja, men den var god. Ja, den var god.